Startbilen rullar om 5 minuter. Kan ta tider övriga prisplacerade lopp 5. När ser nummer 5 ser av vad ser det på 13,9. 2 var nummer 4 om Arason 14,0. 3 nummer 6 Jiggy 14,1. 4 nummer 3 Lavina 14,1. 5 nummer 12 Beatit 14,3. Och 6 nummer 9 Grab a Bite 14,3. Ordningsföljden 5, 4, 6, 3, 12 och 9. Segrarens skötare är Martina Jonsson. GS 75, tredje avdelning, cirka 100 kvar. Starten har gått. Vi har mitt i banan nummer 3, The Engine, invändigt ett parveny. Längre ut även nummer 4, Plockepin 5, Sean Lace 8, 0-0-set. 4 hästar i bredd in i den första svängen, längst fram ett parveny som behåller täten. Ett parveny har avgjort spetsstriden på gång via tredje nummer 5, Sean Lace. Ut i spåren även nummer 6, Hunter Montana, liksom 8-0-0-set. Det är när vi kommer upp för att passera 500 meter längre ner, 4 Plockepin i andra spår, halvvarvet på 1-10,7. Tuff inledning på loppet. Längre ner bakom Plockepin finns i andra spår 11 Castor The Star. Där bakom nummer 2 Chestnut, som är femma i andra spår. Vi har ryggledaren 3 The Engine, trea på innerspår där bakom. Det är när vi kommer här ur svängen. Vi har 9 Atomic Face, 3 från slutet, där bakom 10 Conchon in. Ett parveny är som leder loppet när vi ska upp till 1000 meters passering. Varvet, 1.12,4. Tufft tempo på det här loppet när vi har dem på gång ifrån kön då. Nummer 4 Plockepinne först fram via tredje. Har med sig nummer 2 Chestnut, som är med i draget tillbaka som tvåa i tredje spår. Längre ner finns 9 Atomic Face, som är trea i tredje spår. Nu ska vi ut på den sista bort till långsidan. Där framme är ett parveny med nummer 8 0-0-set på utsidan. I tredje kommer 4 Plockepin. Där bakom 2 Chestnut, 9 Atomic Face. Bit ner även nummer 10 Conchon in. Mycket väl samlade här med 500 meter till linjen, ett parveny. Nu med 4 Plockepin på utsidan och kommer 2 Chestnut via tredje. 2 Chestnut under avancemang här. Storfavoriten som är uppe som tredje har med sig nummer 9 Atomic Face. Ett parveny är som leder, följt av 4 Plockepin, 2 Chestnut. Här kommer också nummer 9 Atomic Face i tredje, till och med på gång i fjärde. Vid upploppets början nummer 1 parveny som leder, 2 Chestnut mitt i banan. Lägger ut kommer nummer 9 Atomic Face. Ett parveny, Chestnut mitt i banan. Här kommer också nummer 9 Atomic Face. Se hårna till sista biten in mot mål. Vi har ett parveny. Då har vi resultat från lopp 6. Travrådens lopp är ställd klass 1. Där ser nummer 1 parveny. Körde av Magnus A. Ljuse, tränad av Mattias Ljuse, ägd av Deepway Stables, Widen HB med flera, uppförd av Hane och Barn AB i Uppsala. Segertiden är 1.12,3. Tvåa var nummer 9 Atomic Face och trea nummer 2 Chestnut.
Välkommen åter. Tack så mycket. Det var väl en riktigt skön seger där, skulle jag tro. Ja, det var kul. Han har haft lite slarp ut och lite dåliga lägen. Han är ju effektivast när han är med där framme på inne. Och det var ju inget snällt första varv det blev, utan han gjorde det på ett rejält bra sätt. Ja, det blev ganska bra tryck hela första varvet, och eftersom det var många som ville söka komma framåt, så att vi var tvungna att hålla lite tempo, men det kändes ändå rätt okej att han... Nu blir det lite bubbel här också. Det passar bra om en svalka ser i det här. Ja, precis. Det är bra. Det är riktigt, riktigt varmt att köra idag. Hur känns det att köra sin brorsa jämfört med andra tränare? Ja, det är väl nästan till samma sak. Man vill ju göra ett bra jobb oavsett, så att det är väl lite egentligen så stor skillnad faktiskt. Men är han en bra förlorare eller dålig förlorare, brorsan din? Men... För det händer väl att du inte kör riktigt som du hade önskat? Ja, nej, men han är ganska bra förlorare, det får jag säga. Ja. Det är sällan det är något problem, eller snarare aldrig. Ja, du har haft tur, du har aldrig kört åt mig, för jag är en jävla dålig förlorare. Ja, precis. Ja, det här var snyggt. Välkommen åter till vinnarcirkeln. Snyggt jobbat. Tack så bra. Åkerbo-gänget delar ju traditionsenligt ut en segertårta till segrande körsvän i sista sväng. Tårtorna levereras av Mattes bröd. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations, I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and content?